nästa. Och som sagt, på tal om den latinamerikanska rösten, eller den latinamerikansk-svenska rösten, så har vi har ju någon som alltid stått med oss på våra demonstrationer och visat sitt obevekliga stöd för Palestina. Och du är ju riksdagsledamot Lorena Del Varas, som bar kofian, alltid burit den i maktens korridorer. Och som får motstå väldigt mycket kritik och motstånd på grund av det. Ganska löjligt kan man tycka, men det ändrar inte faktumet att man möts av det. Men vi visar gång på gång och vi säger till Lorena, inte bara på svenska utan även på spanska: Todo somos Lorena. Vi är alla Lorena, vi är alla Palestina. Och kofian ska bäras inte bara i riksdagen, den ska bäras överallt, varje dag, varje stund och i synnerhet på lördagar idag när vi fyller Stockholms gator med vår gemensamma röst för ett fritt och enat Palestina. I Palestina Libra. Fri, fri Palestina! Falla.